Ja, i morse 9.30 så var en regional typisk blå fränkischprovning med viner från Eisenberg, Leiterberg, Neusilse och Kanonton. 9.30 till 12.00 och 37 vingårdar, två viner från varje vingård. Och här har vi Bild Kopfensteiner som är känd från handlavin.se. Dessutom mycket känd i Österrike och många av hans viner får riktigt höga poäng, så att en vingård att lita på. Här har vi för övrigt en vinmakare som har sadlat om från IT-tekniker och blivit vinmakare istället. Spännande. Bra viner också. Wachtewiesler, känd vingård i Österrike. Och Tony Hartl får svenssonsmakan.blogspot.com att bli avundsjuk när jag berättar att jag fick prova både en 2006 och en 2009 från Tony Hartl av druvsorten Blaufränkisch. Mycket skicklig vinmakare här också, Gerhard Pittnauer från Gols. Han bjöd på en 2009 och en 2007 av druvsorten Blaufränkisch och riktigt, riktigt bra. Så att, det här var en bra provning och kul att prova Blaufränkisch.